Hej allihopa! Idag är det första december! Här har vi med oss vår kompis Elsa. Hej! Hej! Du ska vara med oss här. Ja, det ska jag. Och jag är tomten. Ho, ho, ho. Du ska vara med mig. Nej, jag skojar. Jag är egentligen bara Sabina. Oj. Jag tar av mig den här. Den är så varm här. Så du kan bara... Ska jag ha den? Ja. Här är då kalendern som vi ska öppna. För idag är det ju första december. Då ska vi öppna första luckan i kalendern. Så här ser den ut, den ser väldigt fin ut. Det är Elsa och hennes lilla syster Anna som har gjort den här. Ja, precis. Och de har gjort kalendern helt själv, färglagt den. De har färglagt en bild, det är bara målare som har gjort det här. Och sen har de valt vad luckorna ska vara. Och gjort lite fint, eller hur? Mm. Och här ser jag att det är någon som har tjuvkikat här vid ettan. Men det ska vi inte göra, för vi ska öppna ettan nu. Så då öppnar vi den. Och. Den ser då ut så här med tre, det va? Mm, tre fina änglar på med ljusstakar. Det var väl fint? Ja, jättefint. Så nu ska vi ta och titta lite på film här. Ja, eller hur? Så det ser roligt ut i den där. Ja. Vi ska titta på mina friends, mina vänner som... Gud, mitt hår. Som idag har... vad har de gjort? Jo, det är deras första dag det snöar. Och just den första december, det passar väldigt bra. Så att nu ska vi se deras film. Här kommer den. Nu måste jag gå upp. Jag har sovit hur länge som helst. Jag är hungrig. Nu går jag och äter frukost. Det snöar! Ja, det snöar! Mamma, pappa, det snöar! Men mamma, jag kan väl få en bulle? Men Nelly, du kan inte bara äta godis hela tiden, det fattar du väl? Men snälla, jag vill ha en bulle. Bullar är inget godis, det är bullar. Nelly, har du hört? Det snöar! Mamma, pappa, det snöar! Gör det? Åh, jag måste se genom fönstret direkt! Jag älskar snö! Åh, tack Filippa. Du fick henne verkligen på bra humör. Fast du ska nog inte skoja sådär. Hon kommer inte bli glad när hon ser att det inte är snö. Men mamma, det är inget skämt. Det är på riktigt. Titta ut genom fönstret ska du få se. Åh, ja, det snöar verkligen. Jag vill gå ut och leka i snön nu. Ja, du måste äta upp frukosten först. Nu. Ja, jag ska ringa Maja och fråga om hon vill vara med och leka. Och jag ska ringa hennes lilla syster. Jag måste ringa Maja nu med direkten. Hej, det är Filippa. Åh, hej Filippa. Du, har hört att det snöar ute? Ja, jag vet, jag hörde det inte, jag såg det. Ja, det har redan kommit jättemycket. Jo, jag undrar, efter jag ätit frukost, kan vi gå ut och leka då i snön? Ja, självklart. Det går. Åh, vad kul. Då ses vi där ute sen. Ja, det gör vi. Det ska bli jättekul att leka ute i snön. Ja. Hejdå. Hejdå. Mamma, det gick. Okej, vad bra. Jag går ut i snön. Ja, men först måste jag äta klart. Jag vet. Mamma, jag fick leka med Filippa. Okej. Jag går ut och hämtar vinterkläderna. Ja, de finns här inne. Okej. Åh, hej Maja. Hej. Ska du och Filippa ut och leka i snön? Ja. Här är din mössa. Tack. Varför ligger du där? Jag väntar på att alla saker ska komma flygande till mig. Åh, men du vet väl att de inte kommer flygande? Titta på den här mössan. Kan den flyga? Den flyger. Nej, det är bara jag som håller den. Här är dina vinterskor, kommer du ihåg dem? Och just de här björnskorna, de kommer jag ihåg. Björnskorna? Ja. Det är väl inga björnskor heller? Det är det väl. Så rolig, Maja. Titta, jag hittade din vinterjacka som du hade från förra året. Den kommer du väl ihåg? Ja, den passar till den nya mössan som vi köpte i år. Bra, ta på dig den. Ja. Och alla vinterkläder ser så mysiga ut att ta på. Nu ska jag sätta på de här vinterkläderna. Så här är dina vinterkläder, Filippa. Åh, tack pappa. Men nästa gång kastar de helst inte. Åh, förlåt mig.
Åh, vad jag älskar vintern. Det ska bli kul att gå ut och leka. Jag älskar mina fina vinterskor. Det är de finaste jag någonsin haft. Nu går jag ut. Så där ja, nu är jag redo att gå ut i snön och leka och ha kul. Det ska bli så kul. Oj, vad mycket snö. Åh, hej Maja. Åh, hej Filippa. Hur ska vi komma ner? Hoppa. Va, är du galen? Nej, kanske. Nej. Aha. Det är en skön mjuk landning i alla fall. Oj, vad snöigt. Oj, vad djupt. Vill inte hoppa då? Menar du verkligen det? Okej, jag gör det. Va? Det var verkligen en mjuk landning. Ja, jag vet. Jag sa ju det. Åh, fast det är väldigt djupt. Ja. Så djupt att man knappast kan gå. Oj. Vad snöigt. Jag vet. Jag sjunker. Du, ska vi göra en snöängel? Visst. Okej, nu ska jag visa hur man gör en snöängel. Man trycker ner sig själv och sen benen fram och tillbaka. Och glöm inte göra som i armarna. Och sen... Woho, min egna fina snöängel. Woho. Ja, nu ska jag också pröva göra det. Vad kul det är. Jag vet, ska vi bygga en snögubbe? Ja, det gör vi. Vilken bra idé, Filippa. Då börjar vi som luktsnö. Måste rulla den lite till. Sådär ja. Bra, då har vi gjort... vad är det? Benen, eller de har ju inga ben. Kroppen har vi gjort. Ja. Vem vill göra mellandelen? Ska jag göra den? Okej, då gör jag huvudet. Ja. Så, det räcker nog nu Maja. Ja, jag vet. Jag tror också det. Går det bra för dig med ditt huvud? Ja, den är klar. Ska vi sätta ihop snögubben? Ja, visst. Sådär ja. Nu har vi gjort klar snögubben. Ja, nu fattas det bara ögon, mun och näsa. Ja. Men du, kan vi inte göra något annat? Jo. Det finns ju så himla många andra miljontals saker att göra när det snöar eller när snön kommit. Jo, vi kan väl åka pulka? Ja, har du en pulka? Nej, har du? Ja. Okej, vad kul. Bra, då går vi hem till dig och åker lite pulka. Ja. Snart uppe. Åh, vilken lång backe. Vågar du verkligen åka en dag härifrån? Ja, det var den här backen vi åkte i förra året. Så, då är vi uppe. Okej, du får börja åka. Okej, nu åker jag. Det var jättekul. Mycket roligare än vad jag trodde. Nu går vi tillbaka. Ja. Det var jättekul att åka pulka. Ja, tycker jag också. Men oj, vår snögubbe står fortfarande kvar. Ja. Vad ska vi göra nu? Åh, titta, det börjar snöa. Åh, fint. Ja, nu kommer det ännu mer snö. Nu hittar vi på en och ännu roligare. Ja, vad hoppa. Vad menar du med hoppa? Vi hoppar från den där backen där borta. Ja, eller den jag hoppar ifrån där borta. Ja, och så får vi en mjuk landning ner i snön. Ja, vilken rolig idé. Ja, det var ju du som kom på den. Och du. Där är vår snögubbe. Ja, ändå ganska långt ner. Jag tror att vi vågar hoppa så långt upp. Kanske. Det tror jag nog. Okej, om jag ska erkänna själv så är jag faktiskt lite rädd. Det är inte jag. Är du inte? Nej. Ska du börja? Kan vi inte köra tillsammans? Okej, är du beredd? Jag räknar till tre så kör vi. Nej, jag räknar till tre.
Okej då. 1, 2, 3. Men hallå, du skulle ju köra på 3. Ja, du är med. Nu kör vi båda 2. Ja. 1, 2, 3. Det där var jättekul. Hur lite du göra? Men Maja, du är helt snöig. Jag tror jag vill gå in nu. Jag är helt iskall och snöig. Varför hoppar du inte? Jag vet inte. Jag är rädd att jag ska tappa typ någon sko eller någonting. Tappa? Varför skulle du tappa någon? Nej, alltså, jag är rädd för att... Du är väl inte höjdrädd? Nej, jag är bara rädd för kylen. Ja, men jag klarar det. Skynda dig nu. Jag fryser. Jag väntar här på dig. Men vår snögubbe kanske går sönder. Men Filippa, du vågade ju förra gången. Kör nu. Jag fryser så himla mycket. Kan vi gå in nu? Okej, jag kör. Wow! Aj. Gick det bra? Nu går vi. Aj. Det blir kallt om fötterna helt plötsligt. Aj. Kallt. Jag sa att du inte skulle hoppa. Förlåt mig. Men jag hoppar faktiskt också och jag fryser. Jag vet. Hallå pappa, hallå. Åh, hej tjejer. Hej. Åh men gud, ni är helt snöiga. Jag vet. Var det mycket snö där ute? Ja. Det ser jätteroligt ut. Ja, vad bra. Ni kom precis lagom till lunchen. Okej. Filippa, sluta håll fast mig. Vad är det? Varför håller du i mig? Men min sko är borta. Aj. Ja, men tjejer, ni ser helt slut ut. Åh, pappa, det var jättemycket snö. Ja, jag ser det. Kom nu, lunchen är precis färdig. Åh. Det var ändå kul. Men jag får snö över hela mig. Nu klär vi av oss. Men min ena sko är borta. Jag känner väl att det blev lite kallt. Oj, är den borta? Men hur fick du bort den? Du kanske tappade den på vägen. Jag vet inte, det var precis när vi hade hoppat. Och det är snö överallt här. Så du påstår att din sko kom bort när du hoppade? Ja, för det var då jag började inte känna den. Men jag känner knappast mina fötter för att det är så kallt. Jag vet, men min fot är borta. Eller jag menar inte min fot, min sko. Oj. Vi får ut och leta efter den sen. Jag är så himla hungrig nu, snälla. Okej, vi gör det senare. Kallt. Det är min favoritsko. Jag vill inte att den försvinner. Det är den finaste skon jag någonsin haft. Tänk om någon tar den om den är borta för länge. Jag måste skynda mig att äta lunch. Ja, den var bra. Mm. Ja, vad synd att de inte hittar stöveln bara. Ja, jag hoppas de gör det nästa gång. Ja, vi får se 2 december. Ja, vi ses då. Hej då!